Här kommer några praktiska tips med exempel för att öka tillgängligheten i PowerPoint. Det här ökar tillgängligheten både när du visar din PowerPoint i en föreläsning men också för de studenter som eventuellt ges tillgång till dokumentet som en hjälp vid sidan av din föreläsning. Ta bort överflödig information. Använd starka kontraster, till exempel ljus text på mörk bakgrund eller mörk text på ljus bakgrund. Förkorta och förenkla text och använd ett enkelt typsnitt utan krusiduller. Gärna i stor storlek och med mycket luft. Se över läsordningen för skärmläsare, så att den kommer i rätt ordning. Det finns under fliken Granska och Läsriktningsfönstret. Läsordningen ska gå uppifrån och ner och du kan flytta objekten i rätt ordning. Testa gärna tillgängligheten i ditt dokument. Det gör du under fliken Granska och knappen Kontrollera tillgänglighet. Där får du mer tips om just ditt dokument. Förstärk budskapet med relevanta bilder och fyll i alternativ bildtext. Det gör du genom att högerklicka på en bild och sen klickar du på Visa alternativ text. Sen fyller du i vad bilden handlar om i rutan. Använd inte enbart färg som enda informationsförmedlare i grafer eller för att understryka motpoler. Färgblindhet är inte ovanligt. Dessutom har färg olika kulturella och kontextuella betydelser. Använd därför färg i kombination med mönster eller symboler. Om du inkluderar film i din PowerPoint, se till att den är textad. Använd ett sammanhållet budskap per slide. Och kom ihåg, en snygg design kan också vara tillgänglig. Och till sist, om du har talmanus, lägg in manuset under Anteckningar för varje bild. Lycka till!